Ola är på väg till ett gammalt välkänt favoritpass. Förra gången passerade här mycket fint vilt, så vi får se om det är lika bra den här gången. Även om det nu är senare på eftermiddagen. Det händer nästan alltid någonting spännande på det här passet. Så förväntningarna är extra höga. Hoppas bara att det kommer att komma någon skjutbar gris innan det blir för mörkt. Till vänster om passet finns en gård, så åt det hållet kan vi inte skjuta. Annars är det bara fin natur och möjligheter att skjuta åt alla andra håll. Det dröjer inte länge förrän det kommer en 100 kilo galt som stannar, luktar och troligtvis känner vittringen av oss, även om vi är på 90 meters avstånd och vinden blåser svagt från sidan. Här väntar Ola med att skjuta för att se att det är en skjutbar gris, att det inte är en sugga som åtföljs av kultingar och för att se att det inte är någon hund som ligger tätt bakom. Grisen kom precis efter att drevet gick igång. Så kom när jag hörde hur det knakade upp i skogen ordentligt, så vart den rejält fingalt. Roligt. Sinnena är ju väl utvecklade. Det som är sämst utvecklat är synen. De är närsynta, lite som man säger med grävlingen. Och de har ju lite samma typ av födosök med. Och det gör ju att de är relativt lätta att gå in till utan att de observerar dig. Och hörseln är ju bra, men oftast ska man gå på grisar i en sädesåker där du har problem, så är de ju relativt lätta att komma till. På grund av att de låter mycket själva, de smaskar och de brökar. Så att där har du då möjlighet. Men luktsinnet är ju i särklass det som är deras mest välutvecklade sinne. Och de har extremt god lukt på långt, långt håll. Och de är ju så intelligenta så att de går att lära sig på en återplats. Att de går gärna ringa runt innan de går fram och söker av. För att känna om det sitter någon jägare där. Och människolukten är ju, det är fara. Så, nu är klockan för mycket. Jakten är avblåst. Nu är det bara att gå ner och kolla in galten och se hur den ser ut. Så beger sig till slakteriet. Det var en fin galt där. Ja, han fått ordentlig puls. Man hörde ju när han kom uppifrån berget. Det prasslade och knakade i grenarna, så såg han inne bland träna så här innan han kom ut på gärde, så jag var ju beredd när han kom. Men så var jag tvungen att säga att det verkligen var en galt först. Först när jag tog upp på sikte, då hade jag en sån puls och korsade bara vinglar upp och ner, så jag fick ta om ett djupt andetag och sen tryckte av den, men det vart ju bra. Så jag tror inte jag orkar dra ut den här själv, så får vi vänta in ett par gubbar till så jag får lite hjälp. Han är ganska rejäl. Ska se lite på betarna. De är inte så långa, det är ett utstick på han var 3 centimeter eller något sånt. Men annars var han jättefin i kroppen. Fint djur.
bra pass här på längs med berget här, och så vet jag att det ligger ett kärr här nedanför. Men det är lite kallt idag, det är 10 grader kallt här. 10-15 centimeter snö. Släpp dem snart. Jag såg inte vad det var hunden drev, men det var full fart i alla fall, och jag såg hunden skymta in i det tätaste, förmodligen en gris då. Gick nog bra det där. Skotten kändes bra. Den försvann bakom granarna där, så kunde jag inte se den mer. Jag såg inte att den dök upp på andra sidan heller. Så att den ligger säkert där nere. Ola får inte lämna passet, så han ber om hjälp av en hundförare för att se var grisen ligger. Rickard från Ola kom. Kom igen, Ola. Du är nog bara en 50 meter ifrån mig. Jag såg dig alla nyss. Som du svänger lite vänster bort här, så står jag. Om du kunde hjälpa mig att kolla grisen bara. Ja, absolut. Nu ska vi se. Vänt bort. Jag visslar lite så det har varit det. Hallå. Jag sköt på grisen. Han kom där nere. Så jag sköt på han där och där. Så rätt när jag såg, vad kan det vara, 40 meter. Där sprang han vänster bort. Det. Ungefär där Olof är ungefär. Nej, rakt ner här, 40 meter. I det största gluggen mellan grangrenarna, där sköt jag sista skottet. Och så gick den så bort. Så jag tror den ligger här, men om du är snäll och kollar bort. Vi kollar på det. Kanon. Bra. Tack. Ja, det är gott om blod där nere, Ola, så att det ser lovande ut. Ja, det kändes bra när jag sköt, så att den borde ju ligga där. Ja, Ola, grisen ligger där nere. Kanonbra. Ja,
Ja, jättebra. Tack så mycket för hjälpen. Bra, tack för hjälpen. Ja, ingen orsak, Ola. Det kändes bra, så jag tänkte jag måste ligga där nere. Så såg jag inte att den fortsatte bortom granarna här. Så. Ja, men jätteroligt. Kanon. Och två bra skott med. Så att... Ja, vad bra. Här kan du se. Tack. Stort grattis. Tack så mycket. Då hjälps vi åt att dra ut den där. Då. Ja, men det får vi göra. Ja, för det var brutet nu så. Perfekt, det var en liten lagom matgris. Ja, det var det. Den kom där nere, den var nästan så den försvann i snön först då. Ja. Och sen kom den rätt upp i mat här och sen bort där. Men det var ensam, det var ingen fler med, utan var bara den där. Det finns många typer av bra jakthundar, men vilka är lämpligast? Ja, nummer ett är hur vill jag jaga? Ska jag jaga stora stötjakter, sällskapsjakter där det är många drev och snabba puckar, då ska det vara en typ av hund. Ska man jaga själv eller några stycken, då kanske man ska ha lite mer, med mer stående egenskaper så att den ställer grisarna. Mm. Så att det får helt och hållet avgöra vad är det jag vill. Men det viktiga i det här är att man tänker på etiken, att man får hundar som inte är för skarpa, vilket är lätt att få i det här. På grund av att man jagar inom för tidigt och fel. Finns det idag något ställe som man kan åka och prova sin hund om den verkar lämplig för vildsvinsjakt? Ja, det finns och kommer alltid som godkännas då speciella ställen där du får med då godkända bedömare som kan bedöma din hund om den är bra. Sen är det ju så att hunden, bedömer en hund som är 3 år, efter 5 år så har den här hunden utvecklats och generellt sett blir de ju då järvare och järvare. Så att jag skulle nog kanske tänka mig att man testar vartannat år eller någonting. För att du har testat hunden en gång och den är lagom, testar efter 3 år så kanske den är för bra. Mm. Och generellt sett så kanske, tycker jag att hundarna ska vara lite för försiktiga i början än att de är för kaxiga i början. Mm.